قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إذن هرمونا در رمضان يكون بو وتنكتي بو ان صحابي رضي الله عنه som älskade al-ibada, han var abid, en sahabi som älskade al-ibada och älskade att fasta. Älskade att fasta och älskade att vaka på natten och ber på natten. Den här sahabi han heter Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Han säger i en hadith, autentisk hadith. Han säger att Nabi sallallahu alaihi wasallam fick veta att Abdullah ibn Amr ibn al-As han sa wallahi, jag ska vaka på natten och be till Allah och jag ska fasta på dagen. Abdullah ibn Amr ibn al-As, han svär vid Allah. Han säger, wallahi, jag ska vaka på nätterna för att be och göra al-ibada. Och jag ska fasta på dagarna. För Nabi sallallahu alaihi wasallam, han fick höra det. Så han kallade Abdullah. Han säger, Abdullah, är det du som har sagt så här och så här och så här? Han säger, visst, ja, Rasulullah, det har jag sagt. För Nabi sallallahu alaihi wasallam, han säger, du kommer inte att klara det. Det kommer inte att klara det. För Rasulullah alaihi wasallam, han visade Abdullah ibn Amr ibn al-As. Han säger fasta och bryt fasta. Det vill säga fasta några dagar och bryt andra dagar. Vaka på natten, ber men vila samtidigt. Och sen Rasulullah alaihi wasallam, han visar honom och ger honom en tips. Han säger, om du vill fasta, du kan fasta 3 dagar varje månad. Så varje månad du fastar 3 dagar. Och varje dag räknas som 10. För att en god handling räknas hos Allah subhanahu wa ta'ala. Minst gånger 10. Det kan bli mer. Gånger 10. För Nabi sallallahu alaihi wasallam säger, om du fastar 3 dagar. Det är som om du har fastat 1 månad. Det är som om du har fastat hela året. Så det räcker för dig 3 dagar varje månad. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Han var stark och ung. Han säger, Rasulallah, jag orkar mer. Jag vill ha något bättre. För Nabi sallallahu alaihi wasallam, han säger, du kan fasta 1 dag och bryt fasta i 2 dagar. Han säger, ja Rasulallah, jag vill ha mer och något bättre. För Nabi sallallahu alaihi wasallam, han säger, du kan fasta 1 dag och bryter fasta en annan. Det vill säga, du fastar varannan dag. Du fastar varannan dag. För Abdullah ibn Amr ibn al-As säger, ja Rasulallah, jag vill ha något bättre. För Nabi sallallahu alaihi wasallam säger, det finns ingen bättre. Det är fastan av profeten Dawud. Vill du fasta? Du gör den bästa fastan som är fastan av profeten Dawud. Du fastar varannan dag. 1 dag du fastar, nästa dag du äter. Dagen på du fastar, dagen på efter du bryter fasten. Så Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu började den här. Att han fastar varannan dag. Han älskade den här ibadet. Men en Nabi sallallahu alaihi wasallam har varnat honom. Han säger, Abdullah, du kommer inte att orka. Tänk om du blir gammal. Och du blir orkar inte. Men Abdullah i den tiden han var stark. Han håller på att fasta. Så han håller på varannan dag. Sen Nabi sallallahu alaihi wasallam dog alaihi salatu wasallam. Och Abdullah han levde flera år efter döden av Nabi sallallahu alaihi wasallam. Han blev gammal. Han blev trött. Han orkade inte. Han kom till den där situationen som Rasulullah alaihi wasallam sa från början. Han sa, du kommer inte att orka. För Abdullah orkade inte. Det blir jättesvårt för honom. Han brukar säga, jag önskar om jag kunde ha tagit 3 dagar som Nabi sallallahu alaihi wasallam visade mig. Men samtidigt, han vill inte bryta. Det var för honom, det var någonting han gjorde i tiden av Nabi sallallahu alaihi wasallam. Han vill inte bryta det, så han fortsatte med det. Men ibland när han inte orkar, han bröt fastan, exempelvis en antal dagar. Han räknar hur många dagar han har brutit fastan. Och sen han fastar likadant. Exempelvis om han har brutit fastan 1 vecka. Han går och fastar 1 vecka. Han säger, jag vill inte. Det är något som jag har börjat med. När Rasul sallallahu alaihi wasallam var vid liv. Jag vill inte ändra det på det. Men som sagt, det var bara en hadith som påminner mig om fastan. Att vi fastar och vi har kanske ganska långa dagar. Vi tänker kanske en del av oss tycker att det är lite jobbigt och så vidare. Det fanns sahaba radiyallahu anhum som älskade den här fasta. Kan du tänka er någon som fastade
hela sitt liv varannan dag. Det är den bästa fastan, det är fastan av profeten Dawud. Men samtidigt, vår umma, Allah subhanahu wa ta'ala, har underlättat för oss. Om vi fastar bara 3 dagar varje månad, det räknas för oss. Det är som om du har fastat en hel månad, för att 3 gånger 10, det blir 30, som 30 dagar. Som du har fastat hela månad och som om du har fastat hela år, om du fastar bara 3 dagar varje månad. Idag från den här hadithen, den här berättelsen, hadithen av Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhu, man ser också hur islam är en balanserad religion. För Rasul sallallahu alaihi wasallam, man säger, kroppen har sin rätt, den får vila. Du måste göra ibadah, men kroppen också har rätt, får vila. Dina ögon också får vila, får sova. Kanske din fru, din familj har också rätt. Du måste ägna också egna tid åt familjen, egna tid åt dina gäster och så vidare. Så den här balans i islam, den är så fin och den är så vacker som Allah subhanahu wa ta'ala lagstiftade för oss. Att vi inte går till ena sidan eller den andra sidan, vi är något mitt emellan. Samtidigt från hadithen man ser hur Rasul sallallahu alaihi wasallam också han hänvisade till det som är lätt i början. Han säger, det räcker för dig, fasta och sen bryt fasta. Han gav honom ingenting. Du kan fasta när du vill och bryt fasta när du vill. Men sen han hänvisade honom till något annat, 3 dagar varje månad. Sen när han vill ha mer, fasta en dag, bryt fastan i 2 dagar. Han vill ha mer, det blir varannan dag. Så Nabi sallallahu alaihi wasallam hela tiden, han visade till det som är enkelt för Rasul sallallahu alaihi wasallam. Han vill alltid göra saker och ting enklare för oss. Och samtidigt vi vet från hadithen att de som har varit innan oss fastade också. Som profeten Dawud. Profeten Dawud han varit innan profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, profeten Dawud med profeten Suleiman. De också fastade. Och som Allah subhanahu wa ta'ala säger i Quran när han tilltalar oss, ja ayyuhal ladina amanu, kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Idan Allah subhanahu wa ta'ala säger till oss, o ni som är troende, det är plikt för er att fasta som de som har varit innan er. Så de här nationer som har varit innan oss, de fick också fasta. Som sagt, det var bara det är en hadith som jag kom på just under månaden Ramadan av den här sahabi radiyallahu anhu, Abdullah ibn Amr ibn As, som älskade al-ibada och som älskade att fasta och älskade att göra nattbönen till Allah subhanahu wa ta'ala. Som Allah subhanahu wa ta'ala accepterar från oss. Wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.